Gunnar tror ich doppelt. Ja. Gut, ha? Da war? De slaktar kon för att byn ska få mat. Kon är köpt för pengar från kosovoalbaner i Tyskland, Sverige och andra länder. Mo! Ha? Mo, mo! Tamam, tamam! När kan du kupuk, Tatjana? Serbistan, dovde došo. Dovde. A svenska? Svenska, svenska. Kosovo-albana? Albana, pomoć. Solidarnost, solidarnost. Svenska. Svenska, svenska. Germania. Danmark. Alaman. Deutsch, Deutsch. Deutsch. Serbia? Serbia. Okupator, scheißen. Nigel. Okupator. Varje familj i just den här byn får nu 5 kilo kött. Inkomsten från en gästarbetare i det rika Europa försörjer kanske 4 familjer i Kosovo. De utländska kosovoalbanernas pengar och bistånd behövs. Kosovo, en liten provins högt uppe bland bergen på Balkanhalvön. Egentligen ett rikt område med ett bördigt jordbruk. Men idag är Kosovo ett av Europas absolut fattigaste hörn. 86% av folket lever under fattigdomsgränsen. Gruvan i Mitrovica är ett av Europas rikaste gruvfält med stora fyndigheter av olika metaller. Här har 25 000 arbetare haft sin inkomst. Men efter världens hittills längsta hungerstrejk av gruvarbetare så sparkades de av serberna som kriminella. Sedan flera år är gruvan stängd och många familjer står idag utan mat och pengar. Men de är inte de enda som drabbats. Även offentliganställda albaner har fått sparken. Därför har albanernas fackföreningar, partier och religiösa organisationer svarat med att bygga upp en egen ekonomi. Byggd på privat småskalighet och solidaritet. Ett eget parallellt samhälle. And it's very clean here. Yeah. How do you make it so clean? Yeah, we work from 10 o'clock in the morning, and every day we come in here, and then we have to clean here. It's surgery, it must be very clean. But the sanctions, doesn't this stop you from making this clean? We are youth that have, we're well organized, and we believe one day it's going to be good. We want to help Albanian people. And where do you get the money from? This is a private hospital. Yeah, well, we manage somehow. Doctor works, we work, and we manage somehow. You work free? For nothing? For nothing. Me and 2 other friends, nurses. Doctor works free. And what does it cost for those who want to be helped here? What do they have to pay? If they have money, they pay whatever they want. If they don't, it's free. That's the way we work here. Pappa, jag vill prata med dig. Jag är spänd i Albanien. Kjo ambulant populare, zakonisht jipet ndihma nga të gjithë mjek. Në rrëndë parë punoj punëtorët me të praktikës përgjithshme. Çdo ditë ka ambulant punon 24 orë. Pastaj të gjithë specialistët, si otolog, dermatolog, urolog, oftalmolog, etjer, edhe kirurg, zakonisht çdo ditë punojnë për orës caktume, e të gjitha intervencat që bojnë janë falas. A gjithë personelit që punon këtu, punon pat hola, punon falas. Kështu që kjo është praktikisht një ndim,
lindim humanitare për personalitetet tonë. Na gjithë këtu që punojmë jemi jashtë marrëdhënie pune, se ata na kanë dëbu qysh për vitin 1990. Sjukvårdsartiklar, medicin, ja nästan allt finns här trots FNs sanktioner mot Serbien. Albanernas bygge av ett parallellt samhälle bekostas av rika albanska affärsmän och albanska gästarbetare i utlandet som skickar hem stora summor. Ansvar och pliktkänsla, självhjälp och lojalitet, ja det är viktiga drag i den albanska kulturen. En nödvändighet sedan många år för att möta den serbiska koloniala politiken som stängt skolor och universitet för de albanska ungdomarna. Det finns 12 år som är riktigt bra här. Jag har riktigt slut min skol. Jag har varit bara 12 år, bara 10 år i skolan. Och nu jag kan gå icke i skolan, icke i fakultet. Jag må gå privat. Det är mycket mer svårt. Universitetsbiblioteket i Pristina skulle bli en symbol för framtiden i Tito-Jugoslaviens fattigaste område. Men idag är det bara ett gigantiskt skrytbygge som inte släpper in albanska studenter. Universitetets rektor och lärare har sparkats för att de är albaner och serber har tagit över deras arbete. De få serbiska studenter som pluggar här nu antas inte på andra universitet. Och serbisk polis stängde på order från regeringen i Belgrad alla större utbildningsanstalter för albaner i Kosovo. En order som albanerna ser som ännu en ny våldskampanj mot albanska intellektuella. Över 90% av invånarna i Kosovo är etniska albaner. Trots att de är så klar majoritet så är alla rädda och på sin vakt. När som helst kan de trakasseras och det kan ske var som helst. Plötsligt är det tvunget att byta samtalsämne. You are an Albanian student. Yes. What do you study? Well, I have finished 18 class in school. And where do you study? You study at the university or Pristina? No, I have finished, I think. Why don't you have Albanian professors at the university and Albanian students at the university? Se vet att skinn professoren instruktören. Eller så student. Psesko. Psesko professor. Nu säger professor, vad to do? Som så inte du så på det servet. He say because they don't have professor because they not have the pupil who is learning in Albania. I want to ask him. He's want to answer you. Okay, thank you. In the sport. I think the most more sport. You must have more sport. Yes. I see. Alla poliser i Kosovo är serber hämtade från andra delar av Serbien. Poliser som aldrig straffas för de brott de begår eftersom de bara är på kort besök i Kosovo. If you ask me about it, we just have talking about sport now. Nothing else. Albanerna började för flera år sedan att starta egna privata utbildningar i små kvartersskolor. Ännu en viktig hörnsten i bygget av ett alternativt fungerande samhälle till det serbiska. Men också ett försvar av rätten till utbildning och rätten till det egna språket. From university, Serbian people speak to Albanese people, go home. Now here, go home. Go. Now here study university. Rekomendo graževinski fakultet, ovi su absolventi skoro sad sensu.
Just det här är en högskoleutbildning för civilingenjörer där unga kvinnor och män använder sina lediga kvällar i ett försök att nå en ljusare, drägligare framtid. Albanernas bygg av ett parallellt samhälle är en medveten social och politisk strategi. En icke-våldsstrategi inspirerad av Gandhi. En strategi för att undvika och hindra ett krig i Kosovo. Och framväxer ett samhälle som inte kan undertryckas och som syftar till oberoende och självstyre i Kosovo. Ett samhälle som i egna val röstat fram sina ledare. En republik som redan utvecklat internationella diplomatiska kontakter. Men det är en republik vars riksdag och regering inte kan sammanträda i Kosovo. Då skulle de straffas med fängelse. Jag kom känna honorar Ligerus med sig kom känna drejtar i min nere streppchat, ja? Në fakultetin e minierave në Mitrovic. Po, s'ka mujtë me majtë ligjeratat për arsu se kom qeni burgosë. Për arsu se hegemonistet sërb dojnë me i rritë teritorit e veta. Ata pikrisht ja fillun me okupimin e Kosovës edhe me suprimimin e pushtetit në Kosovë. E Serbia dhe prën këto si mas programit për spastrime etnike. Aty ne nuk ju interesan subjekti i shqiptarëve. Ato një intereson që sa ma te për në pas të dvorfo që milshu treven e Kosovës. Edhe në atë mënyrë veprojnë edhe i qesin për i pune. Ne jena deklarua dhe mendojmë se Kosova do të me qenë shtet neutral i panvarë. Jemi bindun se popullit suedes dhe gjithë tjerve ju intereson kjo migrimi i madhë që është dëbon nga Kosova. Populli shqiptar nga natyra është popull i cili shumë pak migron. Andaj qeverisë suedeze, popullit suedez, çdo njeri këtu i falenderoj tash. Për arsye se kjo është qëndrim i përkohshëm, i cili përveç që e ka zbut mundësinë e torturave, maltretimeve, represioneve, ka siguru edhe një burim për ekzistencë. Andaj, ndima ma madhe kishtë e me qenë e popullit suedes, qeveri suedese të njëmon përgjede në Kosovës ku ishin kriju kushtet për më këthy populata jo. Ne jena të vedishëm se një pjesë e rinision po kriminalizohet. Mirë po, jena edhe ashtu të vedishëm se shumë kishtë e me qenë dami ma i madhe në qofë se kishin me qenë këtu edhe me qenë ma radikal edhe me anis luftën edhe me qenë lufta e jugut në Balkan. Redan 1912 erövrades Kosovo av serberna. Idag så förfaller provinsen under förtrycket. Grand Hotel i Pristina är själva hjärtat för den serbiska högerextremismen. Idag högkvarter för parlamentsledamoten och krigsförbrytaren Arkan, Kosovos mest kände brottsling. Den jugoslaviska säkerhetstjänsten som mördat flera kosovoalbanska exilpolitiker i Europa har haft den här mannen på sin anställningslista. Troligen som medlem av ett likvideringskommando. Arkan är hatad av albanerna men också ogillad av allt fler serber. Det senaste valet blev en brakförlust för Arkan. Men förtrycket och trakasserierna mot albanerna ökar i Kosovo. Idag är 70% av albanerna arbetslösa. Hundratusentals människor står bokstavligen på gatan eftersom de har fått sparken när de vägrar svära trohet till regeringen i Belgrad. En vägran som också är ett stöd för självstyre i Kosovo. Главное problem neposlušnosti građana albanske nacionalnosti. Main problem is the civil disobedience of the representatives of national minorities. Što ne žele da se uključe u društveni život, politički život. Because they don't want to take part in our society, in our political life. Da dođu da zajedno radimo i da zajedno odlučujemo.
Längs vägkanten växer sophögarna i de albanska kvarteren. Även sophämtarna får sparken när de nekar att skriva under trohetseden. Men det är inte bara albanska arbetare som mister jobben. En serbisk direktör som vägrade avskeda albaner fick själv sparken. Och bristen på varor som bensin driver upp priserna till orimliga nivåer. Butikerna är stängda, ingen har ändå råd att köpa affärernas varor. Och hyperinflationen gröper snabbt ur pengarnas värde. Hela ekonomin har kollapsat. Men jag tror inte någon människa kan vara lycklig om man tvingas ifrån sitt land. Och jag vet att de flesta albaner i Sverige vill egentligen vara här hos sitt folk. Men jag har en förståelse för att under de omständigheter som finns här, om familjen inte kan överleva, vad gör man? För det första, jag har ingen lön. Sjukvårdsapparaten har brutit ihop. Måste köpa, om jag läggs in på sjukhus så måste du alltså få en lista. Där står det vad du ska handla. Du ska då ha med dig lakan, pyjamas, mat, alla mediciner, alla injektioner, transfusioner. Allt det du får, det är en tom säng och läkarens händer. För det här är ett stamsamhälle som avsiktligt eller oavsiktligt har hållits underutvecklat av myndigheterna. När folk inte vet varför man ska ha hygien och varför man ska äta vissa saker när man är gravid och att barn ska äta vissa saker. Men antalet undernärda barn på sjukhusen här är många och alla barn kommer inte till sjukhus. Sen finns det ju då ett rykte här i Kosovo att de serbiska läkarna som nu då är i flertal på grund av de avskedanden som har skett på den serbiska sjukvårdspersonalen i flertal i förhållande till albanerna, att de på olika sätt behandlar albanerna medicinskt dåligt, att albanska patienter steriliseras eller förgiftas. Det kan hända att det har inträffat, men det har ju inträffat i Sverige också, att läkare har felbehandlat patienter, men här finns det ju så att säga ett politiskt skäl att skylla på. Och därför så finns det då en rädsla hos albanerna att uppsöka sjukhusen. Han är den enda svensken i Pristina och kanske den sista fasta internationella observatören i provinsen. Eftersom telefonerna inte är att lita på så sker den mesta kommunikationen per radio. Hans uppgift som FNs flyktingkommissarie är att ta hand om dem som flyr undan kriget till Kosovo. Ja, uppgiften är i första hand då att ta hand om de flyktingar som kommer ifrån hela före detta Jugoslavien. Och vi har mycket små uppgifter egentligen hur det har gått för albaner och zigenare i Bosnien. Men en del av dem har kommit hit. Normalproceduren när man kommer som flykting är att man ska gå till polisen och anmäla sin närvaro. Albanerna är inte så speciellt, tycker inte att speciellt trevligt och frivilligt gå till polisen
och tala om att de är här och därför... Varför då? Ja, det är ju det här stora problemet som är i Kosovo mellan myndigheter och albaner. Albanerna har ju mer eller mindre skapat sitt eget samhälle i Kosovo och försöker att undvika kontakt med polisen. Och därför så kan de var som helst och när som helst råka ut för kontroller av serbiska poliser och soldater. Trakasserierna urartar ibland till misshandel och dödsskjutningar. Och mänskliga rättigheter som yttrande och mötesfrihet erkänns inte. Myndigheterna är alltid på jakt efter vapen. Den serbiska krigsmakten har minst 50 000 man som ständigt är i rörelse. Men albanerna är i princip obeväpnade och för ett krig krävs två parter. Hittills har albanerna valt att föra sin kamp utan våld i Kosovo. Det är inte Bosnien, alltså det är inte det här gerillalandet där man smyger omkring och gömmer sig och där man kan ordna bakhåll. Utan det här är ett enda stort Skåne kan man säga, men det ligger då på lite 1000 meters höjd ungefär. Men det är lätt kontrollerbart? Mycket lätt kontrollerbart. Och det innebär att om myndigheter har övertag i vapen och eldkraft, manskap. Det enda albanerna har så att säga det är antal, men inte tillräckligt stort antal. Och det här vet albanerna mycket väl om, att ett uppror skulle innebära en massaker inom några timmar. Men albanerna säger ju också att de är utsatta för en etnisk rensning. Mm. Som i praktiken gör då sköts på det viset att man trakasserar folk så att de flyr utomlands. Ja. Det håller du med om? Ja, den här etniska rensningen har ju blivit ett, tycker jag, slitet ord. Vi kan bara se vad det är som händer. Livet är ganska obehagligt för folk här och det vill man inte vara med om och därför flyttar man härifrån. Och så råkar det vara så att det är en nationalitet som står för obehagligheterna och den andra nationaliteten som flyttar. För några år sedan levde över 2 miljoner människor i Kosovo. Idag har minst 300 000 flyttat utomlands till ett 15-tal länder runt om i världen. De väljer att flytta till Europa, Australien och USA. Men de glömmer inte bort dem som är kvar. Minst 3% av inkomsten i utlandet betalas in till en humanitär fond. I praktiken en skatt som sen går vidare till republiken Kosova. Pengar som används för att folk inte ska svälta och för att lindra de dubbla sanktionerna. Både sanktionerna från FN och från Serbien. Såklart i Kosovo kan mitt pappa malträtta honom. Torturohon dhe represion e bohë të ndajtune. Ata i ikin torturave edhe kuptohet që edhe për eksistencë duhet me gjithë dikun burim. E drejti kishte me qenë mu zgjedhë qashtja e Kosovës, mu hiqë okupatori sërë, që ka bu puqit e na mu organizu se kena mundësi mu organizu të gjithë me i punësu edhe me nuk qështë kena rënu edhe për para. Një pjesë e madhe të duhet me dalë. Unë nuk pëtëm që për Suedi, pas kanë qare pa ikë prej treves Kosovës për arsy se janë në torturat sërbe, edhe janë grupe, ata që duhet me ikë për arsy të ushtërisë se i qërë në front me luftu, ata që se duhet me ikë pëse i burgos për procese politike, edhe ata të cëtë duhet me gjithë edhe eksistencë për veti. Men bara under förra året så skickade Sverige 15 000 asylsökande tillbaka till Kosovo. Två gånger per vecka så fylls planen med Kosovo-albaner. En massutvisning som bara under förra året kostade svenska staten 100 miljoner kronor och som är den största utvisningen av en folkgrupp sedan andra världskriget. Om man förutsätter att myndigheterna i respektive land som skickar tillbaka folk har fattat ett riktigt beslut som innebär att den här människan ska inte ha politisk asyl. Så tycker jag att det är lika riktigt att de människorna ska återvända till den platsen. Det är viktigt ur alla aspekter att folk också här ser att detta är inte nog för politisk asyl. Sedan kan man då tycker jag också ha med i sammanhanget och fundera på är det lämpligt just nu? Vore jag politiker i Sverige och skulle besluta om såna här avvisningar
så skulle jag ju sova mycket bättre om nätterna om jag visste att de kom tillbaka åtminstone till en situation där det fanns möjlighet att överleva, att det fanns mat. Var någonstans i Sverige var du? I Degerfors. Hur länge sedan du åkte från Degerfors då? Nej, jag var i Degerfors ett år.